Här på Gott i grisen tycker vi att trevligt bemötande är av högsta prioritet. Vi köper in nytt och fräscht godis regelbundet för att ha bästa möjliga kvalitet på vårt sortiment. Vi har ett stort sortiment av 350 olika sorters lösviktsgodis som vi även varierar genom att byta ut sorter. Vi arbetar också väldigt hårt med att hålla en ren och snygg miljö i vår butik. För oss på Gott i grisen är bra service för våra kunder och bra kvalitet på våra varor av högsta prioritet. Här hittar du ditt favoritgodis.